Uppgift nummer 11. Är blomman symmetrisk på något sätt? Förklara. Om jag gör så här. Den symmetrisk med den. Den symmetrisk med den symmetrisk med. Jo, det är det. Även här. Linjesymmetri heter den, ja. A. Kan vara linjesymmetri. Och vi behöver också rotationssymmetri. Därför att om jag har här roterar jag den så blir det 360 dividerat med 5. 72 grader. Så kommer jag till samma original då. Och linjesymmetri har vi två. Jag har nämnt två ju. Men det finns här också. Så. Och det finns där också. Och där också. Så blir det fem. Fem stycken. Här är det som jag har sagt. 72. Och sen vrider vi en gång till 144. Vrider vi en gång till 216. Och sen blir det 300. Nej. Plus 72. 288 grader. Och sen blir det 360. Och sen går vi vidare en gång till.